och sand. Men tåget hosta och sa inte idag. Sen rullade bakåt, ja det var ett fint drag. Tidtabellen skrattar, konduktören flinar brett. GPSen ropar, var är vi nu föreställer? Åh, Metrorail i Carjon Pass, snabbare än vinden fast, bara redan förstås. Tut tut, dunk dunk, hjulen går på sned. Hela vagnen verkar vilja gå i pension med besked.